Nyårslöften, hur lyder dina? Generellt sett så brukar jag undvika nyårslöfte, men jag har alltid önskat, nu låter det väldigt trivialt, men jag har alltid önskat att jag skulle kunna göra armhävningar. Jag är så svag, så det är inte klokt. Så nu har jag bestämt mig att på 6 veckor ska jag göra 20 armhävningar. Ska vi börja med att göra, du behöver inte göra 20, ska du göra 10? Så långt har jag inte kommit, men jag kan göra så jag fem kan göra. Fem? Ja, kan jag. Vad säger du? Du är med, eller? Ja, jag kan göra också. Vi gör ihop här då. Okej, okay, jag gör med. Jag är lite bakom dig. Okej, okay, är du med? Ja. Okay. Okay. En, två, tre, fyra, fem! Ingen frukost och så armhävningar, vilket jävla program man kommer till. Du får ge igen imorgon. Ja, du kommer ju imorgon att du vågar utsätta mig för det här. Jag känner att du blir lite hjälte här faktiskt. Vi har ju bättre att komma med.